Great Britain med Jappen och Danus. Ja, nu är det klart. Startklockan har slagit. Och här gäller det att bekänna färg. Har Nick Skelton hunnit kontrollera hur Pierre Durand rider den här hästen? Det är frågande. Han måste försöka rida exakt som Pierre Durand. Fast ännu bättre förstås, eftersom Pierre Durand hade ner ett hinder. Det är ett flott språng. Det är också det enklaste. Passade bra. Passade precis, skulle jag vilja säga. Nu är det en ganska lång raksträcka till hinder nummer 3. Svartvita också. Mycket fin. Den lilla, lilla hästen. 1,57 hög. Ja, femman också. Det är en storartad ridning som vi nu ser. Ja då, tänker på en absolut främmande häst. Har klarat alla hinder nu och han tre kombination kvar. Bättre hade han ridit än Pierre Durand. Och fick ett fint avsprång på första. Och Japlouka också. Det är allra sista hindret. Och favoritskapet segrat. Nick Skelton har gjort en bedrift, skulle jag vilja säga, som ni själva kunde se där hemma. De passar ju som hand i handske till varann. Nästan bättre än Pierre Durand. Håll med om det. Man ska naturligtvis i sådana här sammanhang inte spekulera. Men man kan å andra sidan inte bortse ifrån att Nick Skelton nu har två ganska lättridna hästar framför sig.